ドラゴンチェンジ。
Dagens. Dags för lite RP. Vad var det här för spännande låt? Grannhistoria. Tjena, Bella. Tjena. God dagens. Grannhistoria är med på vår RP-lista. Jag har ingen koll på det. Vad är det för mer låtar, det är det? Är någon fighting-låt. Det är skumma låtar. Town. Grannhistoria. Undrar om det är något historia man reser i tiden, kanske? Inte helt oväntat, kanske? En av låtarna heter så här. Det ger 825, så man kanske reser genom tiden är. Ja, vi ska inte resa genom tiden tror jag, men vi ska in i Shining Force Neo. Jag minns inte exakt var vi var där senast. Men det fina med det här spelet är att den har en liten sån här journal, så man kan se vad man gjorde senast. Vi startar upp det. Gran, ja, det kan vara historien om granen också. Det har du rätt i där. Granhistoria. Uppföljaren där, eller föregångaren var ekhistoria kanske. Vad ska vi ha? Vi ska ha den. Ekhistoria. Kan det bli någon liten spin-off också med enbusken eller någonting? Eller... Brukar ha ganska hög volym. Så tror jag. Precis, man kan ju kalla spelet... Man gör ett RPG. Man gör ett eget spel, ett RPG. Och så heter spelet En historia. Som Green Rison skrev där. Men man gör det inte helt självklart i titeln att det liksom är att det är två ord så liksom. En historia. Så när man börjar spela så tror man att ah, men det här är en historia. Men sen när man väl har spelat igenom storyn så visar det sig att den här att spelet handlar om ett legendariskt manaträd som visar sig vara en. Så att det liksom blir historien om enen. En historia. Mana enen. Mana enen. Och för att komma in till mana enen, för att släppa lös en historien, så måste man bryta, man måste ta sig igenom den magiska The Magic Seal som står i vägen. Och det är den magiska sälen som står och vaktar porten. Sälen vaktar porten till enen. Okej, 25 502 2546 2553 26 och 40 det högsta. Det är ändå skillnad nu mellan våran riktiga tid och speltiden. Den brukar oftast följa ganska väl i RPG-spelen. Men nu har vi dratt iväg här med att vi är uppe i 35 verkliga timmar. Nästan 10 timmars skillnad snart. Mot spelets tid. Man dör ju ofta i detta spelet. Mm.
den räknar vi inte in. Alltså vi pausar ibland också, tar lite 5 minuters pa- eller ja, nästan 5 minuters paus ibland. Men. Vi ser. Just det, nu minns jag. Vi kom fram till Hyatt, den fina Hyatt-staden som så kändes som Final Fantasy. Där åkte man hiss. Det var massor av hissar. Vi träffade mining, minar, gruvkungen, Lord Chaos. Marielle var där också. Hon sprang iväg för att hjälpa birdlingarna. Chaos ville inte riktigt hjälpa dem. Och vi följde efter Marielle. Och vi stannade väl utanför en sån här glidare. Nej, en sån här grej som hänger. Vad heter det? En lift, en kabel... vagn, vad heter det? Inte skidlift, men en skylift. Nej, en... nästan en skidlift. Vad heter det? Skitsamma, vi står vid den. Vi ska åka med den förmodligen och följa efter Mariel. Mot The Realm of the Birdlings. Fast, ja, det har du rätt. Ja... Fast jag tror att varje gång man dör så loadar vi nog. Och då backar man ju tiden i in-game. I detta, tror jag. Jag tror att den hoppar tillbaka så att man, vi loadar ju väldigt ofta i detta och hoppar tillbaka i tiden, så att säga. Liten refresh. Vad har vi för något? Stålbåge. Rod of Vampire. Durendal, det fina svärdet. Torshammare. Vi har, varför har vi två Rod of Vampire? Undrar jag. Det känns omöjligt. Det där var en dålig rod. Ja, vi tar bort den roden. Nej! Så. Vi säljer roden. Ja, precis. Ja, varje gång vi dör så borde skillnaden bli större där, liksom. Rod. Den lilla rodden säljer vi. En gladius kan vi ju bara identifiera. Den är säkert inget spännande. Taunt och raise attack, nej. Gladius. Så. Vi har inte hittat någon Surius ännu. Vad säger jag? Saltius alltså. Right. Just det, här står vi. Stan. If you want to reach the east side of Holy Mount Bacchus, take this ropeway. Men det var inte hit vi skulle, va? Jo. Jag tror vi ska åka med den här. Eller var det fel? Nej, nu är vi tillbaka hit och inte skulle vara. Var det över hit kanske? Nej. Vad tusan. Ja, nu fattar jag. Här. Nej, det är ju här. Okej, det var här. Det är här. Okej. Vi får se om vi hamnar rätt. Tom, have you seen the ropeway yet?
Phoenix. 3DO är en spännande plattform. Vad heter hon? Mariel heter hon, va? Men det här känns ju som att vi kommer då. Davy. For Volcanic Cavern... Ja, det är väl nog hitiska, eller? East ahead for Volcanic Cavern of Dragon Mountain Realm of the Burlings. Det är väl hitiska. The east side of Holy Mountain Bacchus is also like a maze, with many passes and caves. You would be aware of that when you came up the west side. Unlike the west side, here you can reach the foot of the mountain by following the signs and avoiding the caves. Okay, man kan följa signarna. There's an entrance to the huge underground space that leads you to the Birdlings and Dragon Mountain. Go southeast from here. Hurry. Just det, Mariel är ju med oss här. Vi ser vad hon gör för något. Hon har en fin lans och slåss med elva. Volcanic Cavern and Realm of the Birdling Descending Path. Hon kan hela. Vi kollar hitåt först. Tittar in. De sa att vi kunde följa skyltarna. Vi ska inte 100% rätta, så vi ska inte rota igenom allt. Ja. Det är risken att vi triggar fiender här uppe igen. Vi köttar oss åt andra hållet. Fin experience. Gå hitåt. Ja, vad är det för något spännande? Megatouch. Megatouch 3. Forward Cutting Cannon and Remember. Descending Path ska vi till. Watch out, here I come!
Ja, hon har någon slags range attack också. Blixtar. Ja, det går framåt. Prepare for battle. Tjena, Svillund. Ja, vi tar oss framåt här. Just nu ska vi hjälpa hon, hästkvinnan där. Att hjälpa fågelmänniskorna. Eller fågelvarelserna. The birdlings. Då måste vi ta oss igenom berget här på något sätt. De pratar om något drakberg också. Men om det finns någon drake här någonstans. Vi testar ditåt. Ah. Det är som sagt oväntat. Det säger du ofta, men det är oväntat roligt det här spelet. Jag tror man får lite Diablo-känslan ändå. Så det fiende svärmar och de droppar loot som man är nyfiken på. Vad är det från orange? Den förstenar. Vad är det för varelser? Det här spelet gör ju att jag blir sugen på att spela första Diablo. På något sätt. Första Diablo har jag nog aldrig varvat. Jag minns inte att jag har varvat. Jag har spelat det mycket, men aldrig hela vägen där. Så det, men vi har ju pratat lite om det, att vi skulle nog vilja spela. Det är ju inget regel, alltså det är ju inte egentligen ett riktigt RPG så, men det är ju RPG-aktigt. Så vi har ju pratat om att vi kanske vill spela PlayStation-versionen, den som finns på svenska. Det hade ju varit något. Att spela det på allvar. Plocka in det i RPG-resan. Det tror jag hade varit riktigt fint. Vi måste se upp nu. Vi får savea här efter den här fienden. Vi inte tappar massa progress. Alltså jag har inte spelat den svenska versionen alls. Jag har bara sett videoklipp på det. Den verkar ju helt fantastisk. Med de svenska rösterna. Men... Vilka andra språk finns den på? Om den finns på svenska? Då antar jag att den kanske finns på tyska, spanska. På de här. Eller finns den på andra europeiska språk? Fel, jag menar andra skandinaviska. Kanske bara blev en svensk version. Finska hade ju varit fantastisk också, tror jag. Eller norska hade ju varit något. Men nu, vi måste ju kolla det. Jag tror inte att den finns nog bara på svenska, va? Och sen andra sydeuropeiska länder. Eller längre söderut. Vi ska se, Diablo. PlayStation. Ska bara göra så. Kan man se någonstans vilka språk den finns på? Här! Dubbad. Den är dubbad till. Dubb. The European PAL version is translated and dubbed into French, German and Swedish. Franska, tyska, svenska. Huh. Varför blev den på svenska? Varför inte? Är ju en annan fråga då, men... Franska,
tyska kan nog låta lite elakt där också. Tyska. Jag försöker föreställa mig. Franska. Ja. Man blir ju nyfiken på dem. Men lite skumt. Franska, tyska, svenska. Men som sagt, den svenska hade varit riktigt fin att köra. Får vi nog göra. Ja, just det. Dungeon Keeper finns väl också på svenska? Jag tror jag har spelat någon av dem. Dungeon Keeper 1 eller 2. Lite grann. Det är också... Vad är... Man ska bygga sin dungeon i det spelet, va? Det är väl lite... Ska du expandera din dungeon och du ska skydda den mot angrepp? Det är väl huvudgrejen i det, va? Och så finns det väl olika banor att du ska expandera tillräckligt mycket eller bygga tillräckligt mycket. Hej då. Det är farliga de här förstenar sakerna. Det här spelet som vi körde, det här Chaos Seed på Super Famicom, det har ju ändå lite spår av Dungeon Keeper där, va? Där är man i en grotta, man ska bygga ut olika rum och grejer som gör olika saker. Caesar. Ska vi se. Caesar och Farao-spel. Finns de också på svenska? Jag har bara spelat Caesar 2. Bara höra. Mellersta Italien. 750 år före Kristi födelse. De påbörjade något som skulle föra dem längre än de någonsin hade trott. De bönder som slog sig ner vid floden Tibern. De kallade platsen Rom. Staden blomstrade. Legendariska vägar anlades som uppmuntrade till handel med grannstäder. Caesar 3 alltså. Caesar 3. Ja, det var ju fin dialekt där också. Men vem var det? Det var Hans Milius. Men då antar jag att det är liksom röster i spelet sen också när man bygger och så olika saker och man flyttar sina gubbar och så, eller vad man gör i det. Man bygger ju städer och så i och för sig. Det är fint med svenskdubbade spel så. Jag har bara spelat en massa Caesar 2 så jag har dålig koll på de andra i serien. Bakom vår tank här. Vår hästtank. Åh, jäklar vad den knockar mig bakåt. De här försteningsmedusorna.
Men sen... Jag är nyfiken på hur spelbar PlayStation-versionen av Diablo är också. Då får man ju spela med kontroll där, va? Det finns väl ingen mus... Det finns väl ingen musstöd där. Eller kanske finns. Här är små drakar. De låter fint de här när man mosar dem. De där lila. Ja, vi rör oss hitåt. En teleport. Vi savear först. En teleport. Undrar, på tal om sådana här svenskdubbade spel, undrar om det finns någon lista på liksom alla eller många svenskdubbade spel. Eller spel med svenska röster. Inte säker att det finns någon, men... Kokväll Vesper. Drakar och demoner. Spelarnas brunn. Kapten Skyhawk. Okej, så här fanns inget. Förutom lite loot. Skum liten staty här bara. Vi går dit. Då rör vi oss hit. Nu spelade en anka senast i Dungeons and Dragons. Eller drakar och demoner. Navao. Söderut här på kartan då. Eller sydost. Här. Vår Volcanic Cavern and Realm of the Birdlings. Descending Path. Jag har ju aldrig spelat några såna här riktiga rollspel, alltså Dungeons and Dragons eller så. Jag har sett en hel del streamar på senare tiden, eller ja, sett en hel del streamar i alla fall där de kör Dungeons and Dragons. Det är ändå jäkligt kul att följa. Dessa dun ska vi inte till. Hit. Southeast. Sydost. Yeah.
kolla. Kolla bara här om det finns något. Kista. Lite loot. Ancient bow. Vi kollade vad jag sett mest på Twitch. Ja just det, Twitch har ju släppt en sån vad heter det? Recap, så man kan se vad man har kollat på mest och så. Alltså jag har ju på ganska många såna här IRL-streamar och sånt i bakgrunden. Det kan jag slänga på i bakgrunden samtidigt som jag gör annat. Så att där blir det ju snabbt ganska många timmar. Men den som jag hade haft på mest, vi ser. Vad var länken där? Vi ser. Recap. Där. Vad hade jag haft på mest? Jag ser tittare där. Kategorierna var ju travel and outdoors, fast just chatting är högst, retro, talkshows. Hitch är med bland mina i alla fall. Hitch som cyklar runt och liftar runt världen och grejer. Han håller på att cykla igenom Sydkorea just nu, eller cyklar runt hela Sydkorea. Så där kan det bli att man bara slänger på den och så står den på hela tiden i bakgrunden. Spelen vi hade, eller jag vet inte, vad är det den räknar egentligen? De populäraste som vi har streamat i år. Och Xenogears, Arcanum och Voxel. De tre spelen var ju topp tre i alla fall. Det är en fin samling där. Xenogears, Arcanum och så kommer mastodontspelet Voxel med på ett hörn där också. Hit ska vi. Vi kollar, vi kastar bara ett öga här. Där är inte det bort. Vi kollar vad som finns här. Ja! En loot. På tala om ankor där va? Här har vi den heliga ank. Vad heter hot stuff tjejen? Hon heter... Det är väl hon här va? Ska vi se. Där, Meryl. Meryl grew up with Max ever since she lost her parents as a baby. Cheerful, fit, positive, with a great inner strength. Det är hot stuff. Det är hon som har gjort oss nu. Female captain of hat, of hyatt. Holy guard. Chiquitita. Men Chiquitita kan nog få hoppa in sen igen. Nu, i och med att det är den här, vad heter hon? Meryls uppdrag här. Nej, va? Meryl heter hon va? Nej, Mariel. De har så liknande namn. I och med att det är Mariels uppdrag lite grann här så får hon vara med. Får vi se om vi hoppar in med Chiquitita igen sen.
alla heter något på M där. Okej, grotta. This is the huge underground space. Wow! I can't even see the ceiling. Dragon Mountain itself is a huge cave. It's not like any ordinary cave. Look, you can't even see the ceiling from here. How long of a walk is it to the realm of the birdlings? Well, we're at the northern end of Dragon Mountain, so from here we'll have to walk to the southern end. Sounds like a long walk. It's dark, so try not to get lost, all right? The path is not too difficult. However, the road there will become steeper as the entrance to the realm of the birdlings is so high up. If we go too far down, we'll end up back where we started, even though we may be right below the entrance. Please take care. I see. So when we reach a fork in the road, it would be wise to choose the path leading up. Uppåt. Oh, skak. What? Was that an earthquake? There have been many earthquakes in Dragon Mountain recently. A rumor in Hyatt says that these are signs of bad things to come. I doubt it. But the whole mountain won't just crumble with us still in it, right? If that happens, then those two birdlings are gonna be in a lot of danger. Let's hurry up. Lägger den save igen. När vi kollar våran ank bland annat här. Ja, Rod of Vampire. Bra mot drakar, okej. Okay. Men den ska vi nog ändå inte ha. Sylf, nej. Devil Reaver. Bra mot Beastlings, nej. Ring. Nej, tror inte det. Mirror Blade. Bra mot dem som har vingar. 100%. Giant Hammer. Blaze level 2. Makes the last hit of the combo. Blaze level 2, det är rätt fräckt. Man gör en lång kombo så blazar den. Attack power 3000. Är inte det ganska mycket? Fast den är plus 4 redan. Men ja. Den har haste. Men vi har redan stora vapen som är bash. De har bash. Sparkbow. Attack med 20%. Vi får kolla. Mirror Blade. Attack med 20%. Metal Shield. Metal skölden. Ökar resistance to knockdown. Ökar resistance to critical med 30%. Det låter rätt bra. Kanske. Bracelet. Bra mot stun. Elemental Garb. Bra ökad defense. Ogre Cleaver. Ökar knockbacking. Mm-hmm. Har den för 1700, okej. Okay. Sen har vi Ancient Bow. Bra mot orker. Eller orcher. Orker. Den här då? 10 000. Den heliga ankan. Vad kan den göra? Vad är ens en ank för någonting? Någon form av pinne. Quick. Raises attack speed moderately. Raises the rate of critical by 20%. Has power of light. Does a great deal of damage to the undead. Shine och holy. Men det är bara magi. Vi använder inte det. Så även om den är fräck så kommer jag sälja den. För att vi är inte magi. Nissar. Stopp. Ska vi kolla det här först.
Ja, just det, någon form av kors fast med en sån där ring längst upp kanske. Det kan det vara. Ugglekors. Ugglekors. Vi har ju Tors hammare där, så att vi behöver inte den andra hammaren. Jag tror väl att vi säljer allt det andra. Vad gjorde Ancient Bow? Nej. Vi behöver inte det. Metallskölden, är den något att ha? Håkskölden har ju dex och krit. Eller resistans mot krit. Defense powers. Vi ser inte defense power där just nu. Om jag tillfälligt lägger på Durendal. Nej, rod. Så, då ser vi höken. Metall är svagare. Men ökar resistance to knockdown och resistance critical, eller resist critical. Det är ändå intressant det där. Men alltid mycket som blir lägre. Nej, vi har kvar våran feather. Hawk menar jag. Garb. Vi har garb plus 2 som innehåller life plus 40. Väldigt bra. De andra har inget spännande så vi byter inte. Ring. Nej. Bracelet. Nej. Nej, vi säljer allt. Vi har redan bra grejer. Så en halvbra rod. Säljer vi. Sylph. Devil River. Ja, sälj. Ring. Elemental. Extra nyckel. Mirror Blade. Giant Hammer. Spark Bow. Spark Bow. Sidewinder. Mirror Blade. Metallsköld. Bracelet. Garb. Ogre Cleaver. Ancient Bow. Och Heliga Ankan. Kan vi istället uppgradera något av det vi har? Vi har 2 miljoner. De kan vi göra av med snabbt här. Ska jag rodda igen? Durendal. Nu ska vi tänka att Durendal är ju snabb om man ska börja vifta med den. Torshammare. Rodden kan ju... Det är ett sånt där, en sån där litet S i rockarmen som vi kan dra fram. Den är inte så jättestark, men den, när vi slår med den så snor vi HP av fienderna. Så att ett starkt sånt vapen kan ju hjälpa oss, tror jag. Jag kör rodden. Jag gör det. Vi bygger på rodden. Och så uppgraderar jag... Berret kanske. Garben. Garben. Det blir fint. Vi har 29 000 poäng här också. Lite vapen. Och lite HP. Det blir bra. Och så sa de att vi rör oss neråt där. Men de sa att vi ska inte gå för långt ner, för då kommer vi tillbaka. Så att vi måste röra oss uppåt också. Jäklar vad de grillar. Är det draken som grillar?
Åh, oh, vilken stor. Ah, de slår hårt. Jäkla fiender. Okej, vi rör oss uppåt här. Ska vi testa Torshammare? Nej, jag ska testa. Jo. Så, och så ska jag bara testa vampyrrodden. Starka de här fienderna. Vi får köra bågen. Vi kan kötta med... Vi testar att kötta med Durendal en gång också. Animated straw sandal. Va? Vass sandal. Jaha, det är en vass, det är någon form av mytologisk varelse som tar form, tar skepnaden av en straw sandal. Skum japansk myt. Skumma mening där. Massor av skumma namn. Den försten var av Völungsstam och Gördis räknas av Rödungs vara. Och Öli, eller Ölime. Ölime, vad fint också. Ölime, ödlingars. Eller av ödlingars. Allt är din ett usle ottar. Vem var den där ottar då? Usle ottar.
vi måste, vi får ta sig, vi får göra ordentligt med savepunkter här för att det är livsfarligt här. Vi får se vad när vi kommer ner på den här nivån här. Alltså det är bra att henne där framme som tank. Kan vi stå och peppra här bakom? Så, och så går vi... Ska vi kolla där nere? Vi tar ett steg neråt bara. Jäklar vad de suger upp min HP. Kaos. Men ändå någon form av kontrollerat kaos. Taktisk teleport där, så. Taktisk teleport. Jäklar vad de knockar tillbaka mig. Vi får saftigt med experience här. Här. En Dragon Shield. Vi kollar den direkt. Runehelm. Ökar int. Mm-hmm.
blir smartare om man tar på sig hjälmen där. Hard hit 5 raises the rate of stunning monsters. Dragon shield. Ganska mycket defense. Made of dragon scales raises flame resistance. Ökar attack. Resistance crit, resist critical. Jag tror inte vi ska använda den. Runhelmen, nej. Nej, nej. Vi säljer den. Gladius. Hur många nycklar har vi här uppe nu? Vi kan... Alltså, vi har... Ja, runehelm. Sparkbow. Dragon shield. Fick vi lite loot här nere. Rör vi oss upp hit. Nej, hela. Fasen. Ja, jag säger vad det. Den hade bytt. Bytt item på helningsknappen nu. Men vi lagen sig precis innan så att det är lugnt. Vi puttar till ställningen huvudet uppåt, sträck. Just det. Där raka ryggen. Ja, det är inte dumt. Försök. Det är man på. Strax ska vi ta en bensträckare. Om några minuter där, tror jag. Ödlegubba. Ah, nu är det många. Det är många. Och gömmer sig bakom portalen. Prepare for battle.
jäkla vägg med fiender som kommer mot oss. Se upp gärna. Upp. Kaos. De är jobbiga de där som knockar oss tillbaka. Som knockar oss bakåt. Get kaos. Det är rena nyårsafton här ju. Alla explosioner. En bensträckare här. Kort bensträckare. Strax tillbaka. Thank you.
så var det där. Skum är fin musik i Soul Blazer. Vi fortsätter. Ner i grottan. Tjenare, svartmagiken. Så vi kom från höger här. Man kan ju gå upp här också. Ska vi testa upp? Vad händer här uppe? Ah, vi blir grillade. Aj, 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 aj. Läget är fint. Fint med tisdagen avklarad. Börjar vi redan närma oss mitten av veckan. Alltså, de är livsfarliga de här fienderna. HP:n går åt snabbt här. Sidewinder plus 5. Eller har den något roligt inbyggt i frågan? Nej, inget. Se om det blir något julbord. Känns som att vi ger oss in i sista tredjedelen av det här spelet också. Ja, jag tror ändå det. Vi är nog över halvvägs i alla fall. Kanske. Vad har vi för vapen här då? En till Rod of Vampire. Alltså, om man lyssnar på hennes röst... Prepare for battle. Det låter som att hennes röst är inspelad lite mer... lite lägre kvalitet på något sätt. Det kanske bara är inbildning. Men det låter som att hennes röst sprakar lite mer, eller liksom... De kanske gjorde som i det där James Bond-spelet. James Bond-spelet gjorde i spela. Där Sean Connery fick spela in sina röster över telefon. Så vilket fint kaos det är här då. Satt med helning. Och den här grottan ska tydligen leda oss mot Birdlings, alltså deras stad på något sätt. Vi ska ju dit för att hjälpa dem. För att hon, Marion, eller vad heter hon? Marielle vill ju dit och hjälpa dem. Fåglarna. Och då hänger vi på. Volcanic Cavern, south ahead. Hit. Kanske. Oh.
någonting skakar. My, another earthquake. I understand that this is really just one big hollow cave, but I doubt it will collapse so easily. Oh no! This might be just the beginning of a great big eruption! But according to the birdlings, Dragon Mountain has never erupted before. I wonder if this has anything to do with the resurrection of the Clan of the Moon. Morning. So Vandolf might be here? Let's get there first, then worry about it. Let's go! Alltså det som en sak som jag tror gör att det här spelet blir ganska roligt för mig också är att jag har ju ingen koll alls på Shining Force-spelen. Jag har inte spelat ett enda i hela serien. Så jag vet ju inte de sakerna vi stöter på i spelet, i det här spelet. Några av de grejerna är ju förmodligen grejer som återkommer i många av spelen. Men det här är mitt första jag spelar i serien. Så allt är ju helt... helt nytt för mig. Åh jäklar vilken stor! Var det en stor ödlegubbe eller? Så det här är nog en märklig introduktion till den här spelserien tror jag. Jag tror ändå det är jäkligt fint. Och sen gå vidare och spela de riktiga Shining Force-spelen. Med detta i bagaget liksom. Farliga fiender. Kan vi gå uppåt eller neråt? De har ju varnat oss för att gå för långt ner. Vi savear. Ska vi passa på? Vi passar på. Vi hade inte så mycket att identifiera. Den säljer vi. Sidewinder säljer vi. Vi har hittat en Rod of Vampire plus 5. Den säljer vi. Ja, inget spännande där. Runsköld, vad gör den? Om jag tillfälligt lägger på rodden. Runsköld. Ganska stark på knockbacken där. Petrify Recovery 13. Har den något annat roligt då? Nej, då blir det inte den. Inget annat där. Det är det. Hittar vi en utrustning med en rolig inbyggd skill. Det är då jag blir nyfiken. Så då säljer vi rune. Sen hade vi Tors hammare, men vi har ju två här nu. Vilken är vilken? Den här är bärs och plus 10%. Den här är ingenting. Så det är den här vi säljer. Och den hade... bärs, just det. Sidewinder. Trasiga rodden där va? Mm. Sidewinder. Ja, riktiga Shining Force-spelen är ju taktiska spel. Med RPG. Eller taktiska RPG. Första handlar också om Max, okej. Okay. Namnen kanske också är sånt som liksom återkommer i spelen. Förmodligen. Och det som händer, alltså den där storyn som vi får, är ju förmodligen också någonting som på något sätt, på olika sätt kanske återkommer. De kanske inte hänger ihop direkt med varandra, men
Jag uppgraderar garben. Och så nu ska vi får lägga lite på försvar. Har vi någonting här? Protect. Och kör lite defensivt här. Resist stun kanske lite inom. Det blir bra. Men Shining Force-serien, den börjar ju på Sega, tror jag. Hur många Shining Force-spel finns det? Det känns som att det kan finnas ganska många. En eldboll gör ju inte mycket skada, men när de matar på så där med eldboll efter eldboll, då ryker HP:n. Tufft att man ser där nere. Shit. Backa. De gör någon slags dash-attack. Tar fram svärdet och flyger framåt. Tjenare Pixels. Alltså, vi har inte behövt grinda någonting egentligen. Vi får grinden på köpet här. Vad är vi för level på tal om levelar? Level 62. Känns som en hög level om man jämför med andra RPG-spel. Känns som att när man närmar sig 60 eller något, så då är man vanligtvis i slutet av ett RPG. Ett vanligt RPG. Tror jag. Prepare for battle!
Sen tror jag att ofta brukar levlarna följa hur många timmar man har spelat. Nu när jag tänker efter. Så att om man spelat 40 timmar, då är man uppe i level 40. I vanliga RPG:n. Sen de första levlarna brukar ju gå lite snabbare, men... Backa. Ta position bakom tanken. Hela tanken. Backa. Jäklar, vilka pyromaner. Alltså, kolla på dem. Spelet som rullar fram där nere nu, Vandal Hearts, var också jäkligt fint. Var det i Retro Game Gauntlet vi fick fram det? Det var det, va? Vandal Hearts. Det spelet har väl en uppföljare också, tror jag, som fortsätter precis där första slutade. Det ska finnas en uppföljare i alla fall. Jag minns att när vi spelade det så var det någon som kom in i chatten som hade jättekoll på Vandal Hearts i alla fall. Som nämnde att du har en uppföljare. Backa. Väldigt fin musik i det också. Och så det var lite roligt att ledmotivet till Vandal Hearts sjungdes av en kvinna som hade varit med i Melodifestivalen. Eller Eurovision. Inte, jag tror inte hon var huvudsångare, men hon var med som sidosångare där kanske med någon. Vandal Hearts. Det var någon sångare nerifrån forna Jugoslavien där någonstans, tror jag, eller? Alltså någonstans i de trakterna. Jag vet inte vilket land där, men... Jag tror det var där någonstans. Vad är det här för? Varför är det en pil här? Ja, det är för att man kan gå ut. Varför är det stora benliknande saker här? Kista. Med en evil shield. Undrar om det finns cursade items i detta. Devil Reaver. Den onde skölden. Här kan vi inte gå. Vi rör oss tillbaka här så ser vi på kartan. Ja, Vandal Hearts 2 som också är på PlayStation där, va? Aha, det finns på Saturn också. Och PC. Men inte på engelska. Okej. Okay.
för mig att det var en, att det var lite, det var ganska trevligt 3D i Vandal Hearts, som jag inte blandar ihop det med något annat. Hela. R-Type har jag nog bara spelat på, eller jag har väl spelat, testat några, men det som jag har spelat mest är nog det på Game Boy, tror jag. Jag tror att de brukar, de är väl skitsvåra, de shoot-em-appen. Spindlar. Ah, nu är det spindeldags här. Realm of the Birdlings. Humans not permitted. By order of Klein. Of the Birdlings. Okej. Okay. Sen de blir sura för att vi kommer hit. Hon är ju ingen human. Hon är ju... Ja, vad är hon egentligen? Är hon kentaur? Står det vad hon är för något? Kentaur. Är hon människa? Ja, det är hon. En taur. Innan vi går in teleporterar vi ut oss. Och säger bara. Ja, precis. Ska både inte kentaur ha byxor på sig? Då kommer frågan. Hur har en kentaur på sig byxor? Om en kentaur skulle ha på sig byxor. Vi ska se. Oj. Om vi gör så här. Om kentauren ska ha på sig byxor, ska då byxorna gå upp på alla fyra benen? Och så liksom täcka upp. Ni ser pekaren här, va? Ska byxorna gå liksom upp hit? Ska de liksom dra på sig så? Eller ska de bara ha här bakom som människor? Liksom här, att så, och så går de ner på bakbenen. Eller hur har en kentaur på sig byxor? Kanske ska vara på båda benen så, och så upp hit i mitten ungefär. Eller två par byxor. Ett par bak och ett par fram, kanske. Så kan det vara. Två par byxor. Kanske. Hittar du en lösning där? En hilt, eller vad är det? Ja, det var en fin lösning. Svårt att nå och ta på sig byxorna, ja, det har du rätt i. Hur fasen ska det gå till liksom? Hur tar kentauren på sig sin rustning som är där bak liksom? Den måste ju få hjälp. Skumma. Funderingar här nu. Säger jag verkligen? Det gör det för säkerhets skull. Jag kanske gjorde det. Tänkte inte på om jag gjorde det eller inte.
precis. Vi ska se om fågelnästet är här. De gömmer sig inne i bergen alltså. Here we are. This is the realm of the birdlings. This place? But I don't see any buildings around. Over there! There is fighting down below. Are those the birdlings? Max, come on! Let us go to their aid. Lång jäkla bro. Loot. Dragon helm. Ja, det var bara loot. Okej, tillbaka. Blade på Gameboy. Det vet jag inte vilket det är. Blade. Är det inte det en film? Inte det en film, Blade. Med snipes är det, ja, just det. Om det nu är det. Det är som att Blade på Gameboy kan nog vara en riktig höjdare. Just den här delen av låten som vi precis hörde nu, den som försvann. Den påminner mig lite om soundtracket till He-Man. Bara just den lilla delen där. En av låtarna i He-Man. Jag vet inte om det är Skeletors, en av Skeletors låtar där eller vad det kan vara. Eller Ormberget där, eller vad det heter.
Snake Mountain. Just den här delen av låten. Skelett har du fin. Come here. We're here to help. We'll take care of the legions. We don't need help. We protect our home by ourselves. You've come to help only to put us in your debt and steal the land from us, haven't you? No, not at all. It's just that... All right, that's enough. We'll fight anyway. As you wish. Vänta nu, vad var det? Var det det du skrev där, Greenison? Jaguar sewing machine. Vadå, symaskin? Ett Mario symaskins mjukvara, eller vad är det för något? Det känns som något för den obskyre Mario-samlaren, liksom. Sewing machine. Symaskin. Ja, kan kopplas ihop med Nintendos symaskin. För att sy olika... pixlade grejer, eller? Ska vi se. Lät lite spännande. inget som har droppat i min OBS i alla fall. Inga droppade frames i OBS. En bra... Ja, det var något med Twitch som hickade till. Ja, nu blir det fight. Vi står här på avstånd. Låter tanken göra jobbet där framme. Without your help. I refuse to thank you. Ja, det känns som att de kanske kan göra något så här. De är ju väldigt skeptiska till att hjälpa människor. Men om vi hjälper dem så kanske de hjälper oss. Hey, watch your mouth. I'm not going to fight for a thank you, but there is a right way to speak. De är ju skeptiska mot människor i och med att det var människorna som mer eller mindre utplånade deras stad här. Eller några människor var det. Even if you do save the world, the day when birdlings think humans will never come. Sen vet man inte, det här kanske också är ett återkommande tema i Shining Force-spelen. Det med birdlings mot människor och så. Klein.
Taking it all out on them is not going to solve anything. Just take it easy. Thank you for coming all this way to help. I truly appreciate it. Wait, wait! We may have eliminated the legions, but this place is still in danger. The underground space can collapse at any time because of all the earthquakes. Please, leave for Hyatt. We can't do that. Why not? No matter what happens, Klein will never leave. And I'm not going anywhere without Klein. And I know I should, but I can't forgive the people of Hyatt. But it's... We know what causes those earthquakes. That gives us all the more reason to stay. Goodbye now. Undra vad. No, please wait. Ja, just riskt. Why? Why do they hate humans so much? Even Freya? Well, they seem to hate Hyatt even more. When we met Freya at Hale Prison, she said to ask Lord Chaos about everything. I never actually had a chance to, though. I wonder just what happened between Birdlings and the people of Hyatt. Men berättar de inte det för oss? Do you know anything of this? Jag får med att de berättade att det har varit ett krig mellan människorna och Birdlings. Yes. Well, this is what I heard from my master, a former captain of the guard. Once Erenor belonged to the land's original inhabitants, the Birdlings. It was only 30 years ago when we and settlers from Hyatt and Santovance began to colonize the land. Det var någon historieberättare eller någonting som berättade det. Vi frågade runt i staden i Hyatt. Så berättade någon hela detta. I heard some of this from my father. Hyatt is the nation established in one generation by Lord Chaos. Och settlers från Hyatt och Santvans koloniserade fågelnästet där. The Birdlings welcomed them, saying the land should be shared by all. But then the Great War erupted, and the Clan of the Moon inflicted such horrible tragedies. The Clan of the Moon. When the war was close to an end, the settlers and the Birdlings planned to conquer the Legion Hive together. It was located in the desert, so the Birdlings would attack from the sky, while the settlers fought on the ground. When it was obvious they would lose, walking into an enemy trap, Lord Chaos used the Birdlings to cover their retreat. What? Because of that, the Birdlings were wiped out instead. The only survivors were Klein, who returned from battle, and Freya. Okay, so de slogs inte mot varandra. Men Lord Chaos offrade dem. This can't be. Chaos is one of the three sages. He wouldn't betray his people. Of course he wouldn't. I don't think Lord Chaos would do such a thing willingly. However, Lord Chaos never gave an account of what happened. Så hans namn hintar ju lite om att han, man kanske inte riktigt ska lita på honom, men jag vet inte. Eller? Lord Chaos. Which is why the condition of the Birdlings is blamed on humans. But we can't simply blame them for thinking that way in a situation like this. Afterwards, to protect those two in Dragon Mountain, Lord Chaos formed a special team from the Holy Guard to watch the mountain. Are they the ones who told you this place was in danger? I think Lord Chaos is trying to make amends. That is why he protects those two. I never expected to find one of a Clan of the Moon here. Of all places. Meryl? I will try again to convince them. Freya says she knows the cause of those earthquakes. At least I must find out more about that. Wait! Mariel! We'll... Oh, no!
Whoa! Another earthquake! It's pretty serious this time! No! Get out of here now! Ja, det är nog dags för tränne ärofulla gudars farliga färd här, tror jag, i spelet också, eller? Nästan. Max! Meryl! Ouch, okej. Damn, that hurt! Ouch! You all right, Meryl? Yes, I'm fine. Thankfully, we landed in sand. Yeah. But what is this place? A cave beneath a cave, I think. Cave beneath a cave. Look at that light coming in from the ceiling. The earthquake must have created that hole, and we fell through it. It's pretty high up. Looks impossible to climb all the way up there. I wonder if we can get in touch with everyone. I'm afraid not. We can't contact headquarters, and the Mystic Stone of Return is useless here. We'll have to find our own way out of here. Right. Oh. What is this? Hey, Max! Do you think this is an egg? Hmm. It sure looks like an egg. Wait, what's this on it? I don't know, but it looks like metal. So clear and beautiful. Look at this design. I wonder if this is... It's a force frame, isn't it? What? What would a force frame be doing down here? Well... Maybe it's not just lying here. A force is inside this egg. That's why a force frame is here. Well, at least that's my guess. A force? And it's not even born yet? Force this egg. This can't be. Hey, I heard something. Oh, no. Doesn't look good, does it? I'm sure of it. I heard a voice. Coming from inside the egg. Hey, Meryl, don't touch it. Vad kommer att kläckas? En drake? Whoa! Oh my! It hatched! Huh? What is this? En virmling. Virmlingen är också voice-actad. Beep, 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 beep. Virmling. Is it even safe to touch? Don't worry. She's gentle and so cute. Just feel how soft her coat is. Cute, you say? I got it! This is a baby dragon. I've seen it before in a book. A dragon? Like the ones from those stories and myths? Eep. This is one of those? Well, don't you believe it? Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. See? She said she's a dragon. Huh? What are you saying, Meryl?
What I'm saying is... Huh? How could I understand what she's saying? Can you speak? As I recall, the book said that dragons can communicate with certain kinds of humans. So you think you're one of those people? Well, yes! It certainly seems that way, since I'm already communicating with her. That's amazing! By the looks of things, it seems like you two are just playing around. Well, I guess there isn't any question about it. This little one is definitely a force. Besides, she doesn't look like one of the bad guys either. Hey, why don't you come with us? Kanske är samma röstskådespelare där som Piper också. Are you kidding? She's just a baby. Her parents may still be around. We can't just take her with us. Well, don't worry. As I told you, dragons only lay one egg in her lifetime. And they only do that when they know their time is up. Eggs only hatch after absorbing energy from the Earth for decades, or even centuries. Is that true? Let's just ignore that suspicious guy. Oh, vad ska den heta? Since you're coming with us. Vad kommer hon att döpa den till? I'm Meryl, and that suspicious guy over there is Max. Vad kommer yrmlingen att heta? Stop calling me that. Since you were just born, I have to name you. Well, Peep. You peep a lot, so... Are you just gonna name her Peep? Man, can't you come up with anything better? How about Drew? Drew? But that has nothing to do with her peeping. I'm glad you like it. Drew. Nice to meet you, Drew. What the? Man, I can't believe this thing just looked at me like that. All right, Drew, let's go. Drew joins the party. Max, that means you too. If you're just gonna daydream, we'll leave you here, all right? Yeah, yeah, I'm okay, det här var lite oväntat. Jag inte räknat med att en drake skulle joinas. Descendant of Divine Dragon. The world was born in a fight between its ancestor and Dark Dragon. Cute but made for war. Job Dragon. Traits flies. Job Dragon. Vi kommer runt tillsammans, eller? På kartan ser man ju att vi har inte varit, eller vi har varit här. Didn't we go this way before? This is so confusing. It's the same scenery over and over again. Looks like we're lost. What do we do now? What's that? Drew, can you get us back on track?
Max, Drew says she knows the way. Really? But she just came out of an egg. How can she know where to go? Beep, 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 beep! Oh, Drew, don't let old Max get you down. I trust you. Come on, Max, watch your tongue. We're already lost, so maybe we should just follow her and see what happens. If you say so. Now, Drew, don't worry about these people that don't trust you. So, can you tell us the way? Max, it's north. We must head north. Got it. Isn't this the realm of the birdlings? Isn't this where we were before our fall? Max! Meryl! Thank goodness you're okay! Meryl! So it looks like we made it! Thank you, Drew! Don't know what we would have done without you! Beep! Is this a baby dragon? Yes! We found her in the cave when we fell. She hatched right in front of our eyes. And ever since then, she's been attached to us. I thought the dragons of Dragon Mountain were just a legend told in the realm of the birdlings. I never expected it to be true. Ah, good to see you both safe. Very impressive how you have managed to return from a fall of that depth. And you've returned with a baby dragon. You had me worried when you suddenly fell because of the earthquake. I'm so glad you made it back safely. I was so worried. And not only did you come back, Chiquitita gillar draken. I'm sorry for worrying all of you. Well, we're back to where we were before, so I suppose now we can get in touch with headquarters. We should tell Drew about headquarters. What? You're gonna let her join us? Why not? We want as many forces as possible, right? Meryl tells Drew about headquarters. Okay, bye now. Till headquarters. Now, we better start thinking about Freya and Klein. Actually, when you two fell, I thought about asking for help, but I couldn't find them because I didn't know where they flew off to. But wait! Back at Hale Prison, I think I remember Graham telling us that... Birdlings can't fly as far as birds, nor as high. All right, let's head in the direction they flew. If this is where they live, then they'll return eventually. Maybe they're already close. Okej, Mariel är med. All right. Nu kan vi ta oss tillbaka. Då ska nog draken in i partyt nästa gång, tycker jag. Intressant. Den pipande draken. Vi får se, vi får nog byta in. Man skulle vilja ha hon, Hotstuff och draken. Men... vi får se. Då tror jag vi nöjer oss här. Fina framsteg. Väldigt oväntat det med draken, virmlingen. Vi hoppar hit. Så, vi tankar in 2 timmar. Det tar oss upp på fina 37 timmar på detta.
Totaltid 3636. 3636. Fin siffra. In i listan. Så. Eller skriver jag rätt? Jo, det gjorde jag. 7 på den. 36. Så, då fortsätter vi med detta imorgon. Vi får se om det blir mer pipande från den fina draken där. Så där. Oops. Varför? Så där. Ja. 36. Vi nöjer oss där. Så fortsätter vi imorgon och ser var vi hamnar näst. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.